Nu ska vi prata om börspsykologi. Det är som bekant rapportperiod och bolagen de rapporterar på löpande band. Men hur ska man egentligen tänka som investerare när kurserna går upp och ner? Med oss har vi Kristoffer Andersson som är analytiker på Aktiespararna och som har skrivit flera böcker om börspsykologi. Hej Kristoffer och välkommen. Hej Tina och tack så jättemycket att jag får gästa. Du är ju stor på Finanstwitter med aliaset Don Krisse. Berätta, hur går snacket under den här rapportperioden prick nu? Det är intensivt som vanligt och det märks att många har semestrar. De är mer aktiva än vad de är kanske när de förvärvsarbetar. Och i vissa fall blir det verkligen djupa diskussioner, i andra fall är det mer egentligen notiser som publiceras. Men det märks att det är rapportperioder och diskussionerna går varma. Jag förstår. Hur skulle du säga, hur relevant är börspsykologi för att förstå det som händer på marknaden just nu, men ja, generellt? Det är essentiellt oavsett om det råder uppgångsfas eller nedgångsfas. Våra mentala fallgropar, biases, påverkar oss alltid. Och bara för att det är rapportperiod så betyder det inte att de är mer värda eller mindre värda, utan de är lika mycket värda precis som det vore en normal måndag efter en rapportperiod. Och sa du just nu vad bias betyder? Att det, förklara det. Bias är en, skulle säga, att vi är lite kodade och en mental påverkansfaktor som finns inneboende inom oss. Vi har en tendens att ofta välja det snabba, enkla alternativet. Och det är en inneboende bias som är hårdkodad i oss. Bra förklarat. Lite igenkänning där har jag. Om du ska säga kort någonting om de viktigaste mekanismerna bakom ett investeringsbeslut. Det finns flera, men jag tycker system 1 och system 2, alltså hur vår hjärna arbetar. System 1 tar gärna snabba, enkla, kostnadseffektiva beslut och litar gärna mycket till slumpen. Vi har ett system 2 som är mer reflekterande, mer energikrävande och som ser mer långsiktiga effekter av det beslut vi kommer att fatta. Vi har där rapportperioder och det ofta blir relativt kraftiga svängningar i kursen, så tenderar system 1 att få företräde när man blir rädd eller kanske säljer av eller kursen går upp 10% och då vill man ha mer. Och så går man in och köper och sen i efterhand så tänker man det där kanske inte var så klokt. Och då har man blivit lurad av system 1. Är det där som FOMO ligger, alltså fear of missing out? Eller? Egentligen kan man tänka att system 1 och system 2 är alltid inneboende i alla andra biases. FOMO, flockmentalitet, påverkas absolut. Ja, det för att instinktivt känner vi att vi vill vara med alla andra. Men flocken har gjort att vi har överlevt under alla våra år. Men det betyder inte nödvändigtvis att det är rätt beslut att köpa Handelsbanken idag när deras aktier stiger inledningsvis. Jag förstår. Vad säger du? Tycker du att investerare tenderar att vara för kortsiktiga på rapportbesked? Går det att säga så generellt? Jag tror att den generella småspararen som vill vara mer aktiv, som vill göra saker, lockas till att vara mer kortsiktig. För att, enkelt sagt, pengar är egentligen medel till överlevnad. Förr jagade vi för mat, vi byggde våra egna hyddor, vi skyddade varandra i gruppen. Idag använder vi pengar till det. Mm. Så när vi ser en uppgång så vill vi gärna ha mer av uppgången och gärna köpa mer under uppgången för att det betyder mer pengar, vilket ökar sannolikheten för överlevnad och stärker vår position i flocken. Så att, ja, instinktivt tenderar mer eller mindre alla att bli lockade vid kraftiga uppgångar eller sälja vid kraftiga nedgångar, för det betyder att de har mindre medel för att överleva. Bra förklarat. Om du kan prata lite grann om risk, det pratar man ju mycket om. Hur hanterar vi som människor risk? Vi vill bli av med den så snabbt som möjligt, enkelt och egentligen till minsta möjliga kostnad. Så kan vi sälja av ett innehav, vi bedömer risken är stor, men egentligen vet långsiktigt så finns en stor potential där. Så gör vi oss gärna av med det. Och vi har en förmåga att blanda samman osäkerhet och risk och i vissa fall även volatilitet. Bara för en aktie rör sig väldigt kraftigt så betyder ju inte det att risken i bolagen är rätt så hög, utan det kan ju bara vara att Mr. Market idag är på ett sämre humör eller ett bättre humör. Men risken är fortfarande densamma i bolaget. Word.
Helt kort till slut, vad ska man tänka på tycker du när man investerar på börsen under rapportsäsong? Litet kort tips bara. Och håll dig till din strategi och lockas inte med i de kortsiktiga svängningar som förekommer. Som småsparare har du tiden på din sida. Du är inte tvingad att köpa eller sälja som vissa fondförvaltare eller andra institutioner. Och använd den edgen, för den kommer att göra dig till vinnare om du använder den korrekt och bra. Tusen tack, Kristoffer Andersson. Tack själv.